Ja, jag tycker att man kan lita på att läkarna kan sitt jobb. Vi har ett så pass stort system för att kvalitetssäkra läkarutbildningen från grundutbildning hela vägen till specialistutbildning. Så det finns många system för att fånga upp om det är någon som inte kan sitt jobb. Ibland kan patienten inte svenska och då kan man anlita tolk. Och även om patienten är hörsel- eller talskadad så ska man anlita tolk. Det är sjukvårdspersonalen, de har tystnadsplikt. Allting är sekretessbelagt och det är bara för att det ska bli patientsäkert. Jag tycker att svensk sjukvård är rättvis. Vi har ett sjukvårdssystem där alla har samma möjligheter att få tillgång till vård. Den svenska sjukvården är uppbyggd på det sättet att primärvården fungerar som första instans. Det är där man gör utredningar och man tar relevanta provtagningar eller om det behövs röntgenundersökning. Och sen så remitterar man till den rätta specialistkliniken. Ja, i Sverige har vi ju vårdcentraler och sjukhus som är två separata organisationer egentligen för att hantera sjukvård. Och där är egentligen den stora skillnaden hur bråttom, hur angeläget det är att man får hjälp omedelbart. Det är det som styr om man ska vända sig till vårdcentralen eller till sjukhuset. Och egentligen skulle jag säga att allting som klarar att vänta några timmar, det är bäst att börja och vända sig till vårdcentralen. Där arbetar det specialistutbildade läkare som har utbildning i och slussa, dels att lösa många problem direkt på plats men sen också slussa en vidare direkt in i sjukhusvården om man behöver den hjälpen. Ja, och 1177 är sjukvårdsrådgivningen, så det är ett telefonnummer man kan ringa dygnet runt och då kommer man till erfarna sjuksköterskor som kan hjälpa till med och guida en vidare. Och, ja, jag tror att man kan spara mycket tid om man är sjuk, om man först ringer till 1177 och hör vad de har för råd. För det finns många sjukdomar som man lätt kan hjälpa med receptfria läkemedel som finns på apoteket utan att man behöver komma till vårdcentral eller till sjukhus för att få hjälp. Ja, egenvård är egentligen det man brukar beskriva som saker man kan göra själv när man är sjuk som inte kräver någon som är sjukvårdsutbildad. Och det kan handla om olika receptfria salvor eller läkemedel eller att man bara är hemma och vilar och tar hand om sig. Kroppen fungerar ändå så att de allra flesta sjukdomarna går över av sig själva om man bara ger det tid och inte belastar kroppen. I Sverige idag så är det så att man är försiktig med att använda antibiotika till exempel vid vanliga förkylningar, för det har vi sett att det hjälper inte. Vi brukar göra hälsoundersökningar på asylsökande, inklusive barn. Och det innebär då att man går igenom vaccinationsstatus, smittorisk, tidiga psykiska eller fysiska sjukdomar, psykosocial situation, erfarenhet av trauma. Många gånger när man är asylsökande så har man varit med om trauma. Då kanske man har depression. Och det kan bli dödligt om man inte behandlar en depression. Det är frivilligt och det är kostnadsfritt. Så jag tycker att man ska ta chansen. Ja, och när man har barn då blir barnen kallade till BVC eller barnavårdscentralen regelbundet för kontroller. Och det är ett system man har för att tidigt kunna fånga upp sjukdomar och problem hos barnen innan de blir så allvarliga att det blir någon fara för barnet. Så på det sättet så ser man till så att alla barn får vaccinationer när de ska ha det så att de kan undvika att få svåra smittsamma sjukdomar som man kan få annars. Min fru är barnläkare så mina barn är väldigt väl undersökta hemma, men det hindrar inte att de har blivit kallade och har gått på sina kontroller på BVC ändå. Är man vuxen och aldrig har varit hos tandläkaren, då måste man kontakta tandvården för att man ska liksom bli kallad. Man blir inte kallad spontant sådär.
Men rutinkontrollerna hos tandläkare brukar innebära att man tar några röntgenbilder. Och att sen tandläkaren helt enkelt frågar om man har några problem, om det gör ont någonstans. Och sen tittar runt i munnen och ser om man har någonting som behöver åtgärdas. Eller så. Vad gäller om man måste komma på sina kontroller eller inte. Så får man säga det att när det gäller ens barn så är det föräldrarnas skyldighet att se till och ta hand om sina barns munhälsa. Så de kontrollerna ska man komma på. De kontrollerna som man blir kallad till som vuxen, så är det ju alltid fritt fram. Det väljer man ju själv om man vill gå på eller inte. Däremot ska man meddela i god tid innan om man inte tänker att man ska komma på sitt besök. Den förebyggande tandvården, det handlar egentligen om att man med viss regelbundenhet träffar patienterna. Och det gör vi ju för att många sjukdomar som man har i munnen, de märker man inte av. Alltså sjukdomar i munnen som hål i tänderna eller tandlossning till exempel, de kan ju gå väldigt, väldigt långt innan man uppfattar att det är någonting som är fel. Så att går man inte på regelbundna kontroller, då missar man det och då kan sjukdomarna gå väldigt långt. Det kan bli väldigt stora och omfattande behandlingar när man väl ska ta tag i det. Vad gäller barns munhygien skulle jag säga att det viktigaste är att man tidigt får in rutinerna för att borsta tänderna. Vissa barn tycker det är jättekul att komma hit. Och det beror ju inte alltid på att det är kul att träffa tandläkaren. Utan de är ofta väldigt inställda på den här leksaken som vi har i lådan här. Så när de är klara med besöket och har skött sig bra så brukar de få plocka något ur lådan. Och det är höjdpunkten.